dinosaur. Den går. Det är en spindel. Spindelhals, lång spindel. Spindelhals. Åh, usch, robotbot. Du får ont i magen. Hej hej och välkomna till Soltot med mig, Valle för Ark. Puta 06. Idag spelar vi ett skräckspel. Du kan berätta lite medan jag ändrar grafiker. Desolate. Finns inte så mycket grafiker. Ja, ah, här. Vi måste köra på hype och allting. Vet du varför? Annars kommer det lagga. Ja. Min dator är gamingdator, skitbra, men den klarar inte allt. Den klarar verkligen inte allt. Okej. Okay. Vi verkar vara i något hus typ, som sagt. Man ser inte så jättemycket för det är så himla ljust. Vänta. Vi kan dra ner den lite. Ser ni oss nu? Det kan du inte säga. Okej. Så får man inte säga. Okej. Du får ont i magen. Va? Ja. Jag vet inte, egentligen är det här open world survival, men okej. Så blockar jag nu, skriver de i Discord här. Jag skiter i det. Trevligt. Och hissen. Den är låst. Och det hoppas jag. Det hoppas jag du ser. Går det att öppna någon dörr? Hallå? Det är säkert här inne. Läskigt ställe också. Lite laggigt är det fortfarande. Ska vi köpa high på allt? Nej, vi kör ju det med. Du kör. Medium. Fast allting behöver inte vara medium. Vi kör textures. Ska vara effects. Så. Go back. Så, okej. Okay. Nu laggar jag inte lika mycket. Då ska vi se här. Det där är ju... Det står på ryska typ. Ja. Är det vodka? Ja. Sånt jag tycker om. Man kan faktiskt... Ja, det är det faktiskt. Vet du vad? Man kan hitta vodka i spelet. Vadå, är det sånt? Är det sånt jag tycker om? Ja. Pianon verkar vara gjort av trä. Ja. Hallå? Alltså, det är ju alla pianon. Nej. Jo. Nej. Okay. Varför har ni en rad med vodka? Det här. Det är säkert jag. Är det ett ryskt spel? Find the elevator keycard. Nej, det är inte ryskt. Det är inte ryska som har gjort det, eller jag vet inte. Är det här? Ah, okej, det låg bara där. Rakt på bordet mitt framme. Time to get out of here. Hoppas ingen kommer nu. Fläskiga banankakor. Ja, det är du som är pålöst. Va? Okay. Jag gillar inte de här bilderna, de är läskiga. De är lite obehagliga. What? According to my sensors, they tell me that the door has been open. That means you have exited the bunker. You are unable to. Det tycker jag känns som Fallout 4. Ja, lite, jag får lite vibbar av det här. Lite så. Man kommer. Jag ser just en trevlig individ där nere. Well, I'm here, on Granichny. It's been 2 years since day X. Our world has changed, become more dangerous, more foreign. Okej. Okay. Alltså, skaffar man typ... Det är ju sådana överallt. Volunteer ranks at the new light conglomerate. Skaffar man material sen också, eller? Ja. Genom att hugga ett eliminate all the horrible things that have filled our planet. The scum that Ogden had birthed. De känns inte så farliga. Jo, jag tror det alltid är farligt i den här världen. Okay. Det finns människor som är såhär psykiskt sjuka, du vet, sådana här sitter i hörn och bara everything is going to be okay. Det är lite läskigt faktiskt. Jag runnar in hit. Du tycker det är läskigt, men du tycker inte jag är läskigt. Mannequins. Vi måste dra upp ljusstyrkan. Ja. Advanced. Nej. Annars kommer de inte se någonting. Nej, inte vi heller. Nej. Yes. Funkar det här? Oh, nej. Det här blev för ljust. Ta 50. 44 då. Vi ska inte ha fortfarande lite för ljust. Ja, vi kör. Jag är lite rädd. Ja. Search. Oh. Vad
Vad fick vi? Okej. Vi fick något trevligt. Klicka på typ. Varför är det dimma överallt? Det här är lite scary. Klicka i en gång. I. Om det är typ. Ja, det är inventory. Ja, jag är bra. Medicin, armor, tools, ingenting. Ingenting. Men det låg ju en sån till. Ja, jag vet inte, men det gick inte att ta den. Ja, search. Dispenser. Take. Ja, det var inte vodka i alla fall. Du klickar E för att ta. Ja, jag vet. Och, eller... Det visste du inte alls. Jo. Okej. Okay. Jag har spelat spel förut. Yxa. Okej, jag sa också. Nu kan ingenting stoppa oss. Vi har yxa. Jag behöver ljus. Usch, verkligen. Är det där en psykisk... Ja, det är det. Människa? Det är han som säger... Han var trevlig. Rap ljus. Det. Cookies. Cloth. Ej, det där var snygg kläder. Ta på dig den. Ja, nej, alltså... Ta på dig kläderna. Nej. Varför inte? Jag är lite rädd här. Hur ser du ut? Vad är som? Du ska hitta fyran. Lighthouse är fyra. Ja, det är upp. Fyran är nada köda. Insektor är fått då. Ja, nice. Det flyger stenar. Jag hittar ljus! Ficklampa. Fred, T är ficklampa. I inventory. Kan du inte ta på dig kläderna? Är sånt här crafting. Oj, nej, kolla. Inte okej, va? Där går de. Okej, jag ska bara kolla lite knappar. Sånt. Oj, vad fin du var. Ja, tack. Karta. Emel. Ja. De är där nere, jag är lite rädd. Det här är typ 1930 någonting tror jag att det var. Det stod i prologen. Ja, person. Kan jag hoppa upp här? Över prologen. Ja, men alltså, jag har sett. Det här är lite läskigt på riktigt. Vad är det där? Screwdriver. Det är... Rum. What would you do, drunken sailor? Det är typ som inte alltid springer med ficklampan. Den kommer ju någon gång att slå på batteri. Är det sant? Det vet borde den ju. Jag menar här. Kan jag gå in i det här? Här blir det liksom... Fläsk, det gjorde ont. Okej. Usch. Och där går en människa. Ja. Jag är rädd på riktigt. Det skadades halva livet från förra. Okej, man kan blocka. Det är bra att veta. Jag tror jag såg vart du ska. Vänta, det är av. Vi har ju en karta där uppe. Var det jag som sa det? Jag tror det är den gula. Fast det är ju workbenchen. Den som vi såg för. Nej, men inte den. Den gula pricken där uppe. Nej, andra hållet tillbaka dig. Tyst. Fläsk! Lugna ner dig. Fläsk! Pannkaka. Vill du dö eller? Eller så är det jag som dör. Du hade en radio. Kan man sätta på sig den? Förresten, kan jag göra bandage för jag vill inte dö. Tack. Du behöver... Lite annat skit. Du behöver droger för sånt. Ah. Vänta! In där igen! Va? In där igen! Du gillar sånt va? Joint? Hur kan man rulla en joint? Vet du vet vad det är va? Ja. Vet ni där ute då? Vet ni vad det är? Vi ska inte lära er. Fläsk! Varför är det såna grejer överallt? Det får deras föräldrar lära dem. För det. Pontus. Det är bra. Alltså det är ju grejer överallt. Jag vill inte bo här mer. Leva. Barn. Family friendly. Oj, här är det rör. Du är ett rör. Jag är lite rädd på riktigt.
Om jag vill, skulle antingen gå till den där vita pluppen eller den gula där borta. Jag vill komma upp på ett högt ställe och se fyran. Det är säkert här bakom någonstans. Jag tror den är 600 meter ifrån dig. Nej. Åt sidan. Dit. Bra idé. Det känns som en typisk markerings... sak. Där var det en liten trevlig individ. Ja. Hur vet du att... där går det en snubbe. Du att han är trevlig. Nej, det vet jag faktiskt inte. Nej, exakt. Jag fryser lite. Bara, när jag blir rädd, då fryser jag banankakan av mig. Men, Walter? Ja. Oj! Jag klarar inte en enda dag. Nej, men du! Jag är inte här igen. Ja, vi kan ju gå hit. Först en base, vad är det här ens? Ja, jag kan bara gå in här. Alltså jag hatar de här loading screenarna, de är så fula. Ja. Än så har vi sett såna där typ. Ja. Och... ja. Ska... What? Närmare. 200 meter. Dra dit. Oh, vi kan searcha. Vad får vi? En linje. En linje. En kama. Kama. Ris. Det är bra. Finns det något mer? Nej, okej. Okay. Ja. Som jag där är den. Precis. Du skulle lyssna på mig. Va? På första början. Oj, kolla här. Det är ett vrak. Nej, det är en... det är en val. Nej, hur kan det här vara en val? Den är stor. Kolla, jag gjorde en repa bara. Vi förstör den mot arkeologerna som kommer efter. Ja, fast jag vet inte om det kommer så många efter det här. Okay. Alla kommer ju dö. Eller så kommer jag dö. Och så kommer det spridas. Varför... okej, de stora gröna verkar vara fredliga. Ja, de är fredliga. Ja, de kan du döda. Det ser ut som en kamp. Det är det. Nej, man ska inte döda någon som är... vodka! Vodka! Det var... va? Nej! Döda. Okej, det var skitlätt. Du, eller så har du ett lev fritt. Men, det var en bag där. Vad är det där? Åh, oh, läder. Läder, det behöver du. Behöver jag? Ja, till bandage eller vad det var. Ja, ah, okej. Okay. Nej, vi behövde väl cloth och herbs. Ja, men det var till en annan sak också. Okej. Okay. Trevligt. Men det var en låda. Ja, men gud vad många det ska vara. Det, fast okay. Det här spelet är faktiskt ganska coolt, så skriv kommentarerna om ni vill se mer. Där borta var det en ryggsäck. Ett ryggsäck. Ett ryggsäck, precis. Bra, sorry. Nej, inte där. Vart? Nej, bredvid. Det var ju den här. Det var ju dark. Nej. Kolla, det är ju en stor jäkla ryggsäck där. Det är ingen ryggsäck, det är en bag. En bag. Ja, skit i. Jag måste samla på mig massa grejer nu för att jag vill inte. Va? Jag vill inte vara med. Och äta banankaka. Vem vill inte äta banankaka? Det är... jag kommer dö, eller hur? Banankaksnack. Förresten, jag är här i Discord. Länken i beskrivningen. Precis. Det var någon en lysande sörja på bilden. Ja, det var det faktiskt. Och en trevlig... med lysande sörja på huvudet. Med lysande sörja. Talade du? Jag vill inte ha det där, det kanske förgiftar mig. Fast det är ju mat. Men, raw meat. Mm. Det finns keps där du kan elda. Han står och pissar, Örk. Samtidigt som han går. Ja. Finns det någonting jag kan searcha här? Han är ju inte så... aj, jag gick in i elden. Ta och åk ifrån. Oj. Får man så här röst ur? Nej, det klart man inte får. Pratar du när du var död? Cloth. Scrapbox. Cookies! Oj. Men skill point acquired. Eller acquired, okej. Okay. Eat. Åh, oh, här kan man ha sån här. Ja, oh, man kan heala med vodka. Med vodka, det är bra. Det är bra att veta. Det är ungefär min taktik. Ja. Oh. Oh shit, jag blöder. Jag förblöder. Jag tar lite vodka. Ja, precis. Men vart har vi skills då?
Här, nej. Skills. Och joint kan man säkert också. Skills, okej, okay, här. Equipment. Ja, här har vi det. Skills. Okej, okay, vi har en skill point. Du kan inte typ ta den högst upp då, eller? Oho! Recruits random noise sensed by 20%. Random noise är väl sån här typ. Eller så. Det är något. Det är random noise. Random. Vad är det? Noodles. Nudlar, mikroskop. Vad ska man ha det? Vad har du din fulla lilla fläsk? Vad har du ens mikroskop till? Dit ska vi. Åh, fyren är ju här. Ja, precis. Han var på väg upp dit. Ja, han ska pissa från. Han skulle pissa på fyren. Ja, exakt. Jag tror det ska upp där. Ja, jo tack. Sånt tackar man inte för att ha det. Det hänger en människa där. Jag tror inte att han ska darra och sådär. Han har påse på sig. Ja, men herregud Pontus, vet du inte hur man torterar? Har du inte lärt dig sånt? Nej. Jag tror att det här är en kamp för fiender. Yes. Hallå? Det ligger en liksäck där. Så ligger det så här, så kan man ta ut ett lik. Åh, blä. Nej, tack. Pott? Alltså, vad ska man ens med det med? Nej, tack. En svamp? Ja, men så har du inte läst något där. Den såg väldigt trevlig ut, tyckte jag. Okej. Okay. Okej, okay, här. Nu drar vi in. Och kolla kartan. Korta. Oj, oj. Korta, korta. Jag är lite rädd. Ja. Du kan se vart du dog senast. Jag kan se vart du dog. Det ligger en lite för överdosad människa. Två överdosade människor. Oj. Oj. Många överdosare. Oj, oj, oj. Vänta, de har röstat på Stalin. Pontus. Tyst. Okej då. Vissa ljudeffekter är skithöga, typ sådana här. Och vissa asen. Hör du? Beto. Beto. Pontus, jag är rädd. Jag är rädd på riktigt. Det borde vara. Pontus, lugna ner dig. Jag vet att du är här. Vi har spelat Spooky House of Jumpscares. Vi kan det här. Oj, det är någon som har varit här uppe väldigt länge. Fast du feger ju ur. Jag fick ju spela från typ 200 till 900. Ja. Plus att jag satt ungefär en meter bort och blunda. Nu visar du hur det är för att titta. Jag double killa. Jaja. På två olika ställen dessutom. It's how I roll. Hörru, det lät som någon grät typ. Cookies! Vänta, vad? Den sa du. Den går. Det är en spindel. Spindelhals. Lång spindel. Spindelhals. Åh, usch vad du. Kan vi stänga av? Jag vill inte. Det här är faktiskt väldigt vart gött. Ja, det här är faktiskt. Jaha, man behöver lock 2. Alltså en ability. Det är bra. Nu rushar vi ner här. Du ska hitta något här. F8. Siktar F8 är där du är nu. Jaha, okej, okay. Jag tror att man skulle klicka på F8. Hello. Eller klicka på map. Va? Klicka på map. Jag gillar inte det här. Och kolla en tv. Klicka på. Hör du? Oh. Jag hatar såna ljud. Måste bara se. F. Ja, det är här vi är. Ja.
Oh my god, hörde ni det där? Jag måste... Nej! Och då ska du hitta Yoshinobär. Det låter som något tyst. Yoshinobärig. Du, jag önskar att du var med och spelade med mig så du kunde gå först och ta alla stryk. Allt stryk. För jag vet att det finns såna här jumpscare som kommer upp på bilden också, inte bara såna här människor. Nej, på riktigt. Ja. Såna vi var med om i spåket, så för jumpscare när vi stod och läste meddelande. Ja. Är det någonting som brinner här? Jag sa att det var någonting som brinner där borta. Vänta, va? Ja, det är det finns ändå en väderservice. Ja, det är min hjärna. Dimman är på väg bort, tror jag. Eller dimman är på väg hit. Jag har läst lite. Din man? Din man. Okej. Okay. Här nere var vi, va? I skelettet. Det... ja. Jag gillar... jag hatar... nej. Du ska hitta Jusnberg. Jo, tack. Det är fram hit. Hörde du det där ljudet, du vet? Det där brrrr. Jusnberg. Tyst. Ja. Du vet det. Ja, den äckliga barnet. Nej, inte det. Jag menar brrrr. Okay. Jag måste... Fläsk, vad rädd jag blev av det där trädet. Lilla träd. Lilla träd. Sluta bajsa nu. Inte... ja, jag ville se en annan sak, men det är inte okej. Okay. Du ser inte på YouTube. Säg sen. Jag vet, ja. Jag hatar när man så här springer, du vet. Och så kommer upp en jamska precis. Det är som i Spooky Salsas jamska. Precis när sprinten tar slut, eller? Ja, nej, alltså att det kommer upp en jamska stannar. Samtidigt som man springer, så man så här stannar och så får man någonting efter sig. Ja. Alltså jag blir så rädd när jag ser någonting som inte är någonting. Jag blir inte jätterädd när jag ser... Jo tack, jag ser ju det. Ska... fast han ser ganska normal ut. Ja, den där är god. Ja. Nej, han är inte normal. Han håller en... wrench. 700 HP. Hur mycket Dodger. Dodger. Kan det du säga någonting? Jo, du kollar på mig nu. Åh, oh, jag gillar din dialekt. Get over here. You might. Nej, inte might. Jo, han sa typ might. Oh. Oj, han hade mycket vass. Pipe. Pipa. Nej, rör. Oj, nej. Oj, oj, oj. Vodka, iron. Hur kan det där vara iron? Streakjärn. Ja, det är ett streakjärn. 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 Järne. Tjena, mitt namn är Jörn. Okej. Okay. Han blev rädd. Jag gillar inte Jörne. Tape. Bälte. Hur kan ett bälte... okej. Okay. Ser ut som en tape. Oj, vad är det? Vad fan använder du det i? Förresten, varför använder jag inte lite grejer för att hila mig? Medicin. Nej, det där, ja, typ. Ja, det ser inte ut som att jag har blivit healad i alla fall. Min mat går ner ganska mycket. Har jag ens mat? Kanske inte har det. Mat. Okej, jag har många. Cookies! Lite healad blir du faktiskt. Fortsätt drick så blir du jättehealad. Ja, jag ska 90... ja, någonting med det fram. Så. Nu ska jag till Yoshinburg. Jag gillar. Det är någon blandning mellan ryska och tyska. I det här typ. Det är både typ lite rysk stämning och lite tysk stämning. Du är typ här nu. Nej, jag tänker inte gå in där när det blir natt. Det tänker jag bara inte. Fast då får du vänta jättelänge. Ja. Kan du inte gå utanför och kolla in? Ja, men det finns lite grejer. Du vet inte så mycket som finns i detta spelet. Jag vet många grejer som jag... ja, mardrömmar. Nej. Åh, jag trodde att det är min skugga. Du blev rädd för det. Vad långt bort den var. Ja, det är ju så... herregud. Oj, det här var ganska snyggt faktiskt. Med solen så här. I alla fall någonting lugnande. Fast det ser, lite konstigt ut. Men det är ju moln framför. Ja. Och jag gillar inte när det blir kolsvart här. Men minst i Spooky Samstofsjämskare så blir man så här. Man blev så här... lugnande av att det var en katt som hängde i ett träd som bara keep calm. Ja. Stopp. Okej. Okay. Har jag någon annan vapen? Okej. Okay.
Jag har en pipe. Och så, förresten, vi kan väl se hur mycket den kostar. Håll koll här i bakgrunden, Modus. Ja, ja, ja. Jag är, eller kostar, vad säger jag? Det är en fredlig varelse. Det var det inte. Så, är du dum i huvudet? Vem tror du att du är? Den där skadar inte lika mycket som... Nej, varför använder den här? Den andra tratten håller på det. Oh. Vart är... Jag vill låta dig. Hallå, vart är din... Hallå? Hallå, hör. Okay. Nu måste du heala dig. Jag måste det faktiskt. Jag måste... Heal... Ljus. Ja. Healar den där? Jag vet inte ens vad man ser det. Ja, oh, den healar plus 2. Cookies! Nudlar. Vänta, va? Det går inte ens att äta den. Nej, okej. Okay, ja, det är bara plus mat. Nej, det var inget. De kan man inte heller. Vad ska jag ens göra med dem? Man kanske kan koka. Ska koka och så. Koka bröd. Koka mat. Du har inte gått upp någonting. Nej. Du måste ha as mycket vodka för att heala. Och kolla de lyser där nere, de fredliga. Ja. Vi tar en liten paus här. Vi är tillbaks. Jag tänkte precis köra mitt intro, men nej tack. No, please. Nu funkar elen till vindkraftverken och till den. Elen till vindkraftverken är ju vinden som blåser på... Är det? Jag trodde att det var el i dem. Rotrarna och så... Fläsk vi behöver. Snurra den runt lite och så... Skrapas två metallplattor mot varandra så blir det värme. Nu ljuger jag. Såg du vad som hände där inne? Detta är inte fakta. Oj, kolla här. Ja, det är teater där det. Det är teater. Kolla den här papperskorgen. Nice. Stiling. Teater. Ett ryskt spel. Ja. För det första, vad är det där? Är det en tornado? För det andra, det är någon som går där inne. Titta in där. Ja, titta in. Gå till fönster. Ja, det är någon som går där. Gå till fönster. Jag kommer dö om de ser mig. Ja, gå till fönster. Ja, gå till fönster. Okej, sluta nu. Det är kista. Ja, lugna ner dig. Förresten, kan jag ta de här inifrån? Nej, men kan jag ducka under? Nästan. Nej, det kan jag inte. Då får du gå runt. Det där är en tornado. Och det här är ett läskigt ställe. Det här var inga trevliga... Det här är... Sen? Kan jag skicka något till dig? Klicka i. Ja, men jag klickar ju... Aha, nej. Du kanske måste... Okej, okay, den visar vart jag är på kartan. Okej. Okay. Där är jag. Kolla. Ja, där är jag. Där. Och det där. Inte vad jag vill ha. Det där är en tornado. Nu vill jag säga en sak man inte får säga. Inte säga. Ah. No. Ta. Oh, vänta! Hör du? Min favoritlåt. Jag kanske drar till mig. Vänta, är det din favoritlåt? Nej, det är inte. Men den är en bra. Eller låter som en... Ja. Oh. Det är faktiskt ganska nice. Oj, du hyllar jättelite. Vänta, är det det man gör? Är det där sånt bandage som man gör av det här? Ja, jag tror det. Och det hyllar en hand... Nej. Ja, det där är nog bättre. Ja, oh, det var hand nails. Då behöver du campfire. Ja, antingen så är det naglar. Nej, det är jag inte. Jag vet. Vet du vad det är? Ja. Spik. Va? Nej, det är väl så här. Det är spik. Jaha, jag tror att det var cigarett. Nej. Det är den här.
Nej, det låter som det kommer därifrån, men... Hallå? Jag är inte vill, jag är rädd. Alltså utan dig så hade jag inte kommit så här långt i spelet, Pontus. Det hade... Jag vet att jag kommer bli rädd och så kanske jag råkar slå till dig det. Och det är helt okej, det vet. Och nej, nu får man inte säga sånt. Det finns en litet smeknamn för den där sagan. Ja. Pontus, tomt. Nu, fast nu var det ju där en annan sak. Oj, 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 kolla den här. Jag tänkte på den här sloff, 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 sloff. Pontus. Vadå, den man rensar av? Ja, jag vet, jag vet. Ja. Oj, kolla här. Här har de... Och ni kan riska skriva vad det står. Oj, kolla här. Ja. Det är en ubåt förresten. Det ser ut som att de har planerat något. Ja. De har planerat anfall mot Sverige. Där är en... Sverige har faktiskt blivit attackerat av ubåtar flera gånger från Ryssland. Ja, attackerat vet jag inte. Det är spionerat. Ja. Jag är rädd. Food! Come on, put. I want food, I need to use. I want food, I need to use. I need to use, I want food. Men vad betyder put? Det betyder att stoppa in. Ja, just det. Åh, oh, kolla! Ja. Det är där. Oj, kolla här. Nu tänker jag vilken bra film allihopa! Vad det vi såg där utifrån? Ja, ah, okej, okay. Nu ser jag. Det var det vi såg utifrån. Ja, ah, här var vi. Ja. Boiks. Banon! Baton! Den kanske skadar mig. Banon! Hus. Gott. Mycket, hur mycket skadar den här? Kan man se det? Du aldrig? Måste in i... 84, 190. Say what? Okay. Please don't. Please don't. Nu ska vi raka mitt skägg. Ja, men det ser jättekonstigt ut när du öppnar boxen. Du bara... Okay. Man ska killa den först. Ja, precis. Jag kanske dör nu. Tips till er där hemma i tv-soffan eller först, vad skulle vi ens göra här? Kan du läsa medan jag försöker hitta ett annat ställe? Vad står det? Ja, hitta delar i sektor F8. Du vet att F8 är koordinater. Ja. Fast, då kommer ni in i map och kollar fast, F8. Ja, fast jag är inte bra på koordinater så. Nej. Du får lära mig. Men jag gjorde ju precis det. Usch, vad äcklig. Det är jättedumt att dunka omkring så. Ja, men där var du, din lille fläsk. Vad, hur ser du ut? Oj, jäklar, du fick han. Du fick han så rått alltså. Ta hans lådan. Det låter som det är någon annan här. Ta lådan. Kolla mitt liv. Bakom dig. Oh! Vad hade han för huvud? Fy. 3000 meter bort. Nej. Jo. Hoppas det är närmare nu när du kommer upp till. Jag säger en meter bort. Ja. Den där är cool. Samma ställe igen. Den är typ där. 1000 meter bort, okej. Okay. Bara att springa. Har jag searchat igen? Brandy. Det är gott. Jag har bara 3 skott dock. Nice. Fast du är bra ändå. Fullt liv och 3 skott. Jag kommer vinna. Fast jag har inget närstridsvapen än. Kom då.
Du one-shotta. Kan jag? Nej, jag vill. Om en över en läger eld så kan man fixa maten. Vad är det? Det stod så. Mm. Jag läste. Ja, bra. Det gjorde inte du. Nej. Bra. Det är viktigt att läsa. Jo, tack. Vad är det här? Det är... Vad är det? Heroin. Du kan så många grejer. Nej, men det är sånt man gör bandage med. Hur? Dropp? Nej. Vad droppar jag precis? Min inventory. Croft. Va? Croft då. Croft. Cooked meat. Jag är inte. Gör en sån. Cooked meat. Och så cooked meat. Jättebra. Jättebra. Nu har vi ett vapen. Så, nu har vi... Vad kan man göra med den? Trevliga saker. Sanity! Oh! Vet du vad? Jag har glömt det precis som i Don't Starve. Vet du vad man måste hålla koll på? Vad? Att inte bli så konstig som de andra människorna är. Du vet så här. Ah! Och då behöver man ta en joint då och då. Ja. Mer! Joint! Make a joint. I will make a joint for you. For you, my friend. Bra, okej. Okay, nu kan vi få sanity up. Där. Är det en väldigt otrevlig trott? Där är det en snäll. För de är grönt och snälla. Det har jag lärt mig i skolan. Lärde du dig sånt i skolan? Pottos figur i samma skola. Jag vill. Du blir ledsen. Ja, men herregud Pontus. Du kan vara ledsen någon annanstans. Okej. Okay. Va? Vad var det där? Va? Vad är det där? Titta vad det är. Gjorde en till joint. Jag vet inte vad det är. Ja, vi är en... Åh! Random noise ska ner. Ja, tack. Nej. Du kan logga mat. Ja, men ja. Du nej, får... nej, den är ju rutten. Du får ont i magen. By the F you lie. Okej. Vart ska vi? Vi ska dit. Vänta, vi gick väl upp så här. Ja. Och sen gick vi hit. Sen gick vi och dödade honom. Ja, jag har två skott kvar. Do you want to die or die? One shot, one kill. What? Nej. Inte okej, va? Vart springer du? Du är inte vid fyren, din... Du vågar... Jag var väldigt stark. Oh! Amar! Yes, please. Han hade mycket grejer. Han hade väldigt mycket saker faktiskt. Okej, nu vet vi. Den här ska vi bara använda i nödfällen. Den kan inte... ta. Om man möter här. Till exempel en sån. Ja, fast... De här har jag ju redan lootat. Ja, tack. Du har redan varit här. Titta ut, flytta på dig. Testa och slår den. Hit ska vi. Fula. Okej, nu ska vi till det här stället. Du ska jag till din dödsplats. Jag gillar inte det här stället. Det är dåligt. Vad är det här? Kan jag gå i det? Okej. Du ska gå till din dödsplats och... Usch. Tjena. Det var du som dödade mig förut. Men nu har vi en joint som vi kan röka. Han hade en äckligt öra. Hur pratar du? Han hade en äckligt öra. Nej, det var en fläkt. Fan. Nej, Walter. Det är fläkt. Jo, Walter. Nej. Här ska väl min döda kropp vara? Du får ont i magen. Här skulle vara min döda kropp. Nej, det skulle den inte. Jo, jag dog precis här. Det skulle vara där. Du, backa. Ja, det är som i Ark. Kan man F-take av? Tog jag allt? Jag tog allt.
Det betyder att jag har 1, 2, 3, 4, 5. Den här ska jag ha. Den, vänta, hur mycket skadar de ens? Det är bra att kolla. Equipment. Okej, det ska så. Hammaren är bäst. Hammaren är faktiskt bäst. Let's gå go with the hammare. Okej, vi skulle väl, vi skulle kolla vad som fanns här uppe. Vad skulle Edvin göra? Ja, han skulle ta den direkt. Ja, den vi tar. Jättebra. Oho, ja. Jättebra. Okej, vi måste kolla lite här. Så var den borta där också. Titta nu. Kan vi equip? Kan vi unloada den här? Kolla här. Om vi unloadar den här. Jag tycker om kuben i det här spelet. Vad sa du? Kuben i de här spelet i det här unloada spelet. En. Betyder det att vi får 2 skott i den här? Nej. Unload 2. Put. Nej. Take. Nu har den 0 av 2. Okej. Okay. Så det betyder att vi ska kunna ta den här och I like this weapon. Sköt du ett skott och missa? Ja. han ser det inte. Nej. Det är så man blir när man är full. Du, vill du ha strejk? Men Walter, jag brukar inte bli så. Nej, men jag blir så. Okej. Okay. Så, nu. Ska vi se, vad har han på sig va? Vi tar den här. Lemonad, såklart. Ta. Måste kasta den här. Du har 4 stycken. Du måste hitta en massa herbs. Det måste du göra, så du kan göra bandage. Du får ont i magen. Vad var det där? Det var otrevlig. Det var en liten flygande docka. Om det kommer fram igen när du går mot den, då blir... Då får den ett skott i huvudet. Vad var ens det där? Jag vet inte. Jag backar den, för jag vill inte ha något i huvudet. Liksom... Jag hade tvn. Sluta! No! Det där. Okej, jag vill att kolla. Kolla. Okej, det var en lampa. Titta där uppe, snurra runt lite, snurra runt lite. Inte uppåt. Kolla fram till, snurra runt. Gå till blodplätten. Och kolla här. Då ser den. Gå den. Ja, men lugna ner, jag måste... Jag är rädd. Då vet du, jag är när jag blir rädd, då blir jag rädd. Ja, ni hörde mig allihopa. Det... Nu kör vi allihopa. Får jag äta lite mat? Nej. Nähä? Arg du är då. Kan jag äta den? Jos. Äta apelsin. Ja, liv plus 2. Sluta tack. Spela. Äta mat. Kan jag göra en... Nej, okej. Okay. Nu vill jag fortsätta den, men det vet jag inte om det är lämpligt. Pontus. Ja. Då kommer de tro att vi kan ryska. Hör du? Jaja. Men tv-banan... Jag tipsar att det är en kaka där bredvid. Krat. Vänta hur mycket, oh my god! Vadå? Har du sett mitt liv? Du måste ha joint. Jag måste äta joint. Du måste ha joint. Ja, fast det ger dig liv. Det hoppas jag. Take. Kan jag äta mat nu? Please. Nej, please. Du kan inte. Please let me eat food or I die. I don't want to die, please. No. Du tar joint. Kan jag ta något sånt här då? Ja, bra joint. Ta joint. Va, det är bara sanity, Pontus. Ja, men allt här ger bara sanity. Nej, den! What? Den är bra! Åh, nej! Nej, det är piller!
ta kolla. Piller. What? Den tar allt sånt här. Den här är säkert jättebra, vi tar den. Ta piller. Vad får jag? Ja, inte jättemycket liv dock. Okej, det går ganska mycket upp. Men det är har jag inga skott i den här nu? No ammo. Då får du byta pistol. Fast jag unloadade ju den andra och... Är det en lampa? Okej. Okay. Det var dåligt. Okej, det var ingen lampa. Kolla, tåg där är Russia. What? Let's do this. Hallå? Hallå, hallå? Oh, kan vi ringa? Kan vi... Nej, okej. Okay. Sluta spela. Äta mat. What? Hallå? Vi har fått några jämskares i alla fall. Det var inte så läskigt. Fast nu har vi bara börjat, Walter. Ja, det här är bara våran första avsnitt. Okej, okay, tack så mycket. Våran första avsnitt, ja. Jag gillar, det är inte så läskigt när man är så här ute på öppen plan. Men när man är i hus och skit, då är jag läskad. What? Vad ska vi ens? Vi ska dit. Nej, men ska vi till... Vem har upptäckt... Borde vi inte göra cliffhanger? Och inte Mad Men. Jag gillade hon. Varför skulle hon hata mig? Ska vi fortsätta i nästa avsnitt? Ja, tack för att ni har kollat. Glöm inte tumme upp. Blev ni rädda? Skriv i kommentarerna. Så ses vi i nästa video. Ha det gött. Hej då.